Flip! Aj! Åh, vad är det? Åh, gud! Herregud, jag höll i! Ja, bort, jag höll i han! Är du klar? Sista! Sista kör själv! Sista kör själv! Kevin, Nej, vänta! Dumma jävel! Sätt den ner, sätt den ner! Jag är inte heller med. Ska man putta lite fart? Putta lite fart! Jag ställer. Nej, sätt dig båda så ta fart! Wow! Jag vill inte ha det.